Ja men Det här är den ena delen av provet, olycksfall och rörelseorganens sjukdomar. Och Ni ska ha fördjupade kunskaper om medicinska åtgärder i skelett, eh, någon led, egenvård och kanske lite grann av rehabilitering vid dessa sjukdomar också. Även om inte vi har pratat så mycket om det. Inläsningen är från sidan 93 till 106 och ni ska kunna de här frakturerna som är på bilaga 2 i studiehandledningen då längst bak. De här nyckelorden, de gick vi igenom på powerpointen om traumatologi. Så den tänker jag nog att jag lämnar. Tycker att vi gjorde det. Så Ni skulle definiera de här nyckelorden och förklara dem med egna ord då kan man då förklara dem med det som är runt omkring så då klarar man säkert eh, provet. Och sen var det lilla Thea som var 90 år som man hade, ni jobbade inom hemtjänsten och ni kom till henne och hon ropar från, från badrummet. Hon har ramlat under natten när hon skulle gå på toan och nu kan hon inte röra sig och klaga på att hon har ont i höften. Och Det är kanske en misstänkt höftfraktur. Då vill jag att ni ska redogöra för symtomen vid en höftfraktur. De kan vara smärter i ljumsken eller i låret. Det kan också vara svårt att röra benet. Kanske till och med stödja på det. Ibland är benet utåtvridet och ibland är det lite förkortat. Det händer också att höftfrakturer blir inkilade och det betyder att de här benändarna är intryckta i varandra. Och Då kan man till och med gå och belasta benet och det kan man, kanske inte ens gör speciellt ont. Ibland är det lite svårt att diagnostisera. Men det är symptomen. Eh, redogör för vilken vård, omsorg och behandling Thea kommer att få på sjukhuset. Hon kommer naturligtvis att behöva röntgas med samma hon kommer in på sjukhuset. Ofta räcker det med att de har en anamnes och att de har de här typiska symptomen, då kan man ställa en diagnos. Men man måste ju ändå kunna bekräfta det. Och så vill man veta vilken sorts fraktur patienten har drabbats av. Om det är subtrokantär, om den är trokantär eller om den är cervikal. Och om ni tittar på sidan 106 så ser ni att vad de här trokantär och subtrokantär-frakturerna är. Eh, vilken vård och omsorg kommer hon få? Det ja, kan ju hända att hon behöver opereras och då byter man kanske en del av det här om det är så. Då gör man en artroplastik, en ny höftled alltså. Eh, vad är det sen för vård och omsorg som man behöver ge till när hon kommer? Ja, men förebygg sänglägeskomplikationer, minska risken för att hon ska få lunginflammation eller nuvi, obstipation eller någon emboli. Hjälp henne med andnings och hostteknik därför att hon inte ska få någon pneumoni eller man ska minska risken för det och att hon inte ska behöva bli så slämmig. Ge syrgas om hon har dålig saturation. Blodtryck, puls och temp kollas regelbundet. Och sen förstås HB-kontroller. Man vill se om benet är svullet, operationsförbandet måste man kolla flera gånger. Och ibland måste man också se till att bädda runt så att höften liksom ligger, inte behöver vara skev eller så. Då. Man ska alltid kliva upp ur sängen från den opererade sidan därför att då minskar man belastningen och brytningen av höften. Och det är alltid en sjukgymnast som är inkopplad vid mobilisering från början, i alla fall så heter det att det ska vara så. Då. så man kommer få, den hjälpen kommer man få. Men hennes höftled var dåligt och hon behövde nu som sagt reopereras, operera in, alltså göra en artroplastik. Eh, och då har vi pratat lite grann om vård och omsorg. Men då kanske ni måste tänka lite på rehabilitering. Vad behöver hon få för hjälp efter operationen? Nästa fråga var ju om Kalle som var i fjällen. <coughs> Ursäkta, han åkte snowboard och landade lite fel efter ett hopp. Han hade ont i vänster underben vad är då frakturen för honom? Eller vid en fraktur? på ett? Det finns ju två ben på ett smalben och det första kommer ni ihåg som går från knät och från framsidan av underbenet är ju tibia som är mot tårna och fibula som är bak mot, alltså på baksidan om man säger lite grann. Då. Det skulle kunna vara en fraktur genom båda de här. Det skulle kunna vara en fraktur på en. och Ofta förslagsvis då kanske från på, på tibia, att det, eftersom det är det större och det kraftigare benet då, och han har landat fel så man kan tänka att det kanske möjligtvis är det. Bägge två eller en där. Symptomen som han då kan tänkas ha, Kalle, är smärtor förstås, det gör ont, man kan inte stödja på benet eller det kan vara svårt att stödja på benet. Ibland om det är en öppen fraktur, ja men då sticker ju benpiparna ut så då vet man ju säkert att det är det. Oftast kan man inte stödja på benet heller. Det kan vara lite böjt och se lite knepigt ut, att det är vinklat åt något håll. Eh, kanske böjt också, vara svullet som sagt. Det är väl de symptomen som jag skulle kunna, eh, som ni behöver beskriva. Och sen det akuta omhändertagandet av Kalle, man misstänker att han har fått den här frakturen. Men också att han har skador på halskotpelaren. Vad är då det akuta omhändertagandet? När det gäller en misstanke om skada på halskotpelaren då gäller det att stabilisera nacken på en gång. Ni kommer ihåg koterna atlas och axis som går, in. Atlas som går in i axis och där löper medulla och blongata eller förlängda märgen. Där sitter ju andning och cirkulationscentret. Så det här gäller ju att skydda. Därför att minsta lilla utskott som sticker in där så kommer Kalle att dö. Så vid all misstanke om det så gäller det nu helt enkelt att eh, stabilisera hans nacke. Och Då gör man det genom att man sätter på en halskrage. Eh, kanske till och med att man har en eh, spineboard runt honom, eller man har det runt honom. Eh, så att ingenting ska gå att röra sig också. Den här underbensfrakturen den är ju av underordnad eh, ska jag säga betydelse fast den är ganska viktig den också. Så man kollar distalstatus. Har Kalle cirkulation under frakturen? I annat fall kommer man behöva grovreponera den här frakturen eh, ganska snart beroende på hur lång tid det tar att ta sig till sjukvården förstås. Då. Och sen eh, att man inte rör utan att det där benet och frakturen får vara ganska skyddad när man sedan eh, tas vidare till sjukhus. Det är det akuta omhändertagandet på plats när han sen kommer då på sjukhuset så kommer man förstås att vilja röntga både halskotpelaren och underbenet då, för att se vad det är för fraktur och var frakturen sitter och man kommer bestämma behandling också av det. Och behandling då av de här olika frakturerna, är det en halskotpelarfraktur eller att det är en fraktur på nacken eller så Då kan det ibland behövas vara att man har en ställning runt huvudet som eh, Helt enkelt opereras in skruvar så att man inte kan röra huvudet för att stabilisera nacken under lång tid. För att det här ska läka. Ibland kan man behöva operera in små plattor för att behålla stabiliteten. Underbenet, ja det är antingen så reponerar man det, rönkar och sen sätter man gips på det. Eller opererar beroende på frakturen, hur den ser ut också. De observationer vi måste göra sen efteråt på Kalle eftersom han har fått ett gips, det är att se till att, ja men hur svullet är det? Ha en cirkulation i, hans, i tårna eller i foten under frakturstället? Och kanske till och med över? Alltså hur ser det ut där? Men framförallt, man tänker distalt under fötterna. Eller under gipset. Är tårna jättesvullna? Är de bleka? Vad har de för färg? Är de kalla? Ibland kan man måste klippa upp gipset och gipsa om för att man har satt det för hårt. och Vävnaden kommer svälla vid en fraktur. Det är det som händer. Men för att avsvälla efter några dagar och därför kan man behöva korrigera och gipsa om Kalle. Moment 9, det var ju smärta och smärtbehandling som ni också har en Powerpoint och presentation om, två stycken. Och här ska man liksom bara kunna lite grann om läkemedlen och annan smärtbehandling Inläsningen är på sidan 61-77 Och de här nyckelorden, om man kan dem så då ska man klara av provet. Och nyckelord är ju smärtreflex och smärttröskel Fantomensmärta och vasskala Endorfiner NSAID-preparat Paracetamol Acetylsalicylsyra TNS Nervblockad, akupunktur, nosreceptor, afferenta och efferenta. Så de här nyckelorden definierar ni och förklarar med egna ord. Vilka allmänna symptom kan visa sig vid smärta? Det är jätteviktigt att kunna som undersköter. De här tecknen på smärta kan vara att man får hög puls. Pulsen stiger och blodtrycket stiger. Andningsfrekvensen ökar, pupillerna blir vidgade, huden blir blek och cyanotisk och man blir kallsättig. Det är ganska vanliga tecken. I annat fall kan det också vara att man grimaserar, man rynkar pannan, man drar upp axlarna, man visar med kroppen olika kropps, kropps, hur man håller kroppen och så, kroppshållningen att man har ont. Då. När en patient klagar över smärta är det viktigt att ta reda på orsaken. Och hur gör man då för att ta reda på orsaken? Vad är det man frågar? Jag tänker att här är det viktigt att fråga var, hur, när och varför lite grann. Ja, men Alltså var har du ont någonstans? Kan du peka? Hur känns det? Kan du beskriva smärtan? Är den brännande, stickande eller molande? Försök att beskriva. När har ont? Är det periodvis eller är det på morgonen eller kvällen? Är det någon dygnsvariation? Är det anfallsvis eller konstant eller är det kramp? Eller? Och Hur kraftigt skulle du säga att den här smärtan är? Försök att använda de här olika smärtanalysredskapen, till exempel VAS, då, för att visa eller beskriva hur ont, hur ont det gör. Också framkallande, gör det någonting för att det ska gör ont? Har du liksom rört på dig? Har du ätit någon speciell mat? Är du speciellt trött? Eller är du stressad eller så? Och när du har ont, är det något annat som följer med? Får du huvudvärk eller mår du dåligt? Eh, och vad brukar du göra för att lindra din egen smärta? Mm, blir det bättre? Och sen också, vad kan du göra? Vad gör du och vad undviker du att göra när du har sådär ont? Vad är det som gör? Hur kan du leva liksom med din smärta? Beskriv utförligt hur ni att två olika alternativa smärtbehandlingar. Då bör ni välja, och det har ni säkert redan gjort när ni har gjort de här frågorna, två olika alternativ. Om man tänker att det är perifert verkande och centralt verkande till exempel och så alternativa smärtbehandlingar för det. Och sen vill jag veta vad som är skillnaden mellan akut smärta och långvarig smärta. Ja men vad är det för skillnad? Då? Jo, men långvarig smärta det är ju precis som det låter, det en kronisk smärta som du har eh, för evigt, den kan man ibland beskriva som lite molande och den liksom kan, eh, den går inte över. Det kan vara relaterat till en tumör eller någon inflammation eller så. Eh, ibland kan den också vara en psykisk smärta kronisk som man inte kan hitta någon förklaring till. Man har blivit frisk från den här smärtan men man har kvar symtomen, smärtsymptomen Sen kan det också vara en kronisk neurogen skada, att man har fått en skada i nervsystemet och, och därför så har man fortfarande ont. Ett exempel på det är ju fantomsmärta. Alltså när man har förlorat en kroppsdel men man har ändå förnimmelse av att den här kroppsdelen har ont, att det finns kvar. Akut smärta, ja men det är ju precis som det låter också. Eh, men den har ofta fysiologiska orsaker och det blir en kraftigare kroppslig reaktion för de här patienterna. Och man pratar om att det finns en nociceptiv vävnadsskadesmärta. Hud och slemhinnor och sånt där. Eller en somatisk smärta. Den brukar man också kunna beskriva som djup och molande och den är ofta liksom i leder eller sådär. Muskelsmärta, ett exempel på det är ju hjärtinfarkt. Det är ju en muskelsmärta. Och det är ju liksom dålig blodförsörjning till exempel av en muskel eller ihållande sammandragningar. Och Det här kan man också få vid stress eller infektioner och så. Fibromyalgi är en sån muskelsmärt muskelsmärta symptom. Visceral smärta, ja men det är ju att du har smärta från kroppens inre organ och det kan också bero på en tumör eller vad heter det någon inflammation. Och som ni, förstår, som ni förstår nu så har jag ju bara svarat kortfattat men ni har fått en liten hint om, eftersom vi inte hann gå igenom det, så har ni fått en hint om vad jag ville ha ungefär för svar. Så att ni fick det här också och jag hoppas att det kan hjälpa er. Syns vi nästa vecka på torsdag för ett prov. Ha det gott! då.